Den 29 november 1975 föddes en liten pojke på Danderyds BB i Stockholm. De nyblivna och stolta föräldrarna insåg tidigt att det här var en mycket välskapt och duktig pojke. Och han döptes till Niklas. Den första tiden bodde familjen på Gärdet i Stockholm. Och pappa Lars och mamma Helena försökte förstås lära sin lille son allt spännande som livet hade att erbjuda. Efter 1,5 år flyttade man därefter till Västervik. Och där bodde familjen tills Niklas fyllt 6 år. Men kusten längre norrut lockade. Och familjen flyttade så småningom till Östhammar. Familjens fotoalbum fylldes förstås allt efterhand med bilder och minnen. Men det är då man börjar märka att allt kanske inte stod rätt till med Niklas. Fler och fler bilder på pojken visar sig bli obrukbara och inte önskvärda i familjealbumet. 1985 hade oron tagit överhand och föräldrarna bestämmer sig för att göra en ordentlig undersökning av Niklas hos en legitimerad fotograf. Fotografen tar en massa bilder av Niklas i olika vinklar och låter analysera bilderna i sitt fotolabb. Resultatet av undersökningen var lika förvånande som skrämmande. Niklas hade drabbats av den kroniska diagnosen pictura vulgaris. Niklas skulle aldrig mer vara sig själv på bild. Man försökte med olika metoder att behandla Niklas, men utan resultat. Familjen, släkten, vännerna och arbetskamraterna lärde sig allt efterhand att leva med Niklas diagnos. Och man fick helt enkelt gilla läget när det var dags att fotografera. Det är ytterst få som numera lyckats fotografera en normal bild på Niklas. Vid vissa tillfällen i livet kan man tycka att han borde ha ansträngt sig lite extra, men det har visat sig vara svårt. Eftersom det inte finns något botemedel mot pictura vulgaris så får vi lära oss att leva med detta. Men låt oss inte avskräckas från att fotografera honom ikväll. Ett stort grattis, Niklas!